Hej på er och välkommen till en ny video av Spela med mig barnleksaker. Idag med ett nytt monster, goose-sucking monster. Ett monster som suger upp slime. Och det ser riktigt galet ut, monstret i den. Suck up the goo with your monster. Ja, och det följer med lite slime här även. Och av märket NPW. Och här står det lite bara saker på engelska. These funny little monsters are very hungry. Ja, mycket hungriga är de. De är sugna på slime. Det här har vi monstret. Och det här kan suga upp slime alltså. Här finns det lite slime som följer med. Och vi har ju jättemycket slime så vi ska testa det hela också med lite annat slime som vi har. Det finner jag. Det här fylls ju upp säkerligen. Ska testa det med det här slimet i alla fall först som följer med. Giftgrönt. Inte så himla mycket. Luktar som slime helt enkelt. Ja, rätt neutralt ändå. Ja. Och här har vi det. Vi ska testa det nu. Ja, vi ska lite närmare kameran. Ja, lite närmare så man ser någonting. Då ska vi se nu. Vi ska dela upp det i mindre bitar kanske, slimet. Och så skvisar vi monstret och okej. Ja. Titta. Den är prutta även. Alltså vi skvisar monstret och sen den gjorde det alldeles nyss. Jag ska dra lite här. Jo, nu, okej. Om man drar här i ögon. Ja, nu är slimet väl i monstret. Ja. Det är väl här inne. Jo. Så kom slimet ut även. Jag måste försöka lite mer. Ja, man drar i ögonen och sen är slimet i monstret. Om man då trycker på monstret. Ja. Så kommer slimet ut och det pruttar även. Lite äckligt men ändå rätt roligt. Ja, så drar vi här lite så att slimet sugs in i monstret. Nu vill det inte. Det kanske var lite för mycket slime. Jag vet inte. Det var det borta. Nej. Det är lite komplicerat verkar det som. Nu vill slimet inte komma ut. Nu. Ja. Ett slime-uppsugande monster. Ja. En rolig sak. Underhållande. Vi ska testa med annat slime också. Ge mig en tumme upp om ni gillade videon. Prenumerera på vår kanal. Och jag tror att vi ses nästa gång igen helt enkelt. Bye!